Hallå, nytt avsnitt. 30 stycken har det blivit nu. Vilken fantastisk höstmorgon det är här. Solen skiner, perfekt temperatur. Så går med hundarna. Idag tänkte jag prata lite om mitt nystartade bolag Petafnutt AB. Vad vi tänker pyssla med. Och Linus Thunholm och Peter Wahlbeck kommer på besök. Så häng med då! Ja, kul att ni är med idag också. Idag tänkte jag prata lite om mitt nystartade bolag Petafnutt AB. Vad vi ska pyssla med. Och som jag nämnde så kommer Linus Thunholm och Peter Wahlbeck vara med igen. Lite senare i avsnittet. Men jag börjar ju med det här projektet i mars. Så började Linus och jag göra en film. Han hjälpte mig och vi gjorde det här första avsnittet. Det var sjukt nervös. Jag var sämst på att vara framför kameran. Jag började typ skaka. Jag tycker själv att det har blivit lite bättre med det där. Men 30 avsnitt, det är ju häftigt. Jag vet inte vad det kan vara i timmar nu. Men 6-7 timmar är vi nog uppe i alla fall. Och målet just nu med YouTube, det är ju faktiskt att kunna tjäna lite pengar på det. Kanske inte så man kan leva på det, men i alla fall kommer in några kronor. Jag är inte riktigt där än, men YouTube bygger ju på att man får lägga ut annonser på sina videos och sen så då matchande annonser och så får man då en viss intäkt för det. Så jag hoppas komma dit inom en snar framtid, men då måste ni hjälpa mig. Alla ni som tittar nu. Om ni vill stötta det här, då måste ni kolla på alla filmer. Och som jag sagt förut, sätt på de här spellistorna. Låt dem ligga och tugga. Kolla lite om det är något ni gillar. Det finns spellistor med alla avsnitt. Om BMW, resor, löpning och så vidare. Sen är det roligt det här med YouTube. Man har så här, jag sitter och gör avsnitt. Och bara, det här kommer bli succé. Så lägger man ut det bara 100 kollar de första 2 dygnen. Man bara, men hallå. Men det är ju lite så att det är ämnen som drar. Jag kanske inte är så pass känd så att det bara flowar. Men några ämnen som verkligen drar, som jag märker, det är ju Brynäs och BMW. Så det kommer såklart mer sånt. Just löpning som det allt börjar med. Kanske inte drar lika mycket. Men det kommer ju framöver här både Stockholm halvmara nu här september och sen New York maraton. Jag ska försöka få med mig Linus till New York så det kommer verkligen bli en riktigt bra film om New York som stad och även då under loppet och löpning så. Sen kommer det ju vara val där i USA då. Precis, jag tror det är 3 dagar efter loppet. Så det kommer nog vara lite pådrag i Amerika. Ja, och vad ska då det här Petafnutt AB pyssla med? Egentligen var det så här att vi håller på att skriva en bok. Det är liksom grundtanken och då måste man ha ett förlag. Så det här bolaget kommer att agera förlag till den här boken då. Så nu håller vi på att bygga upp alla kanaler och tryckerier och hela den biten. Så det känns som vi har ett ganska bra nätverk nu. Jag, Peter, Linus och sen några till. För att faktiskt kunna skapa en bok och kunna gå ut med den då i handeln. Så den kommer komma här framöver. Inom ett par månader skulle jag gissa. Och den här boken kommer ju egentligen handla om Peter Wahlbeck. Det är det som är grejen. Vi andra hjälper till och få till det här och hoppas det blir riktigt bra. Jag har varit med och finansierat det här projektet. Men just nu känns det väldigt bra. Vi har kommit långt och ja, det finns några bitar kvar som är osäkra. Men det kommer bli bra det här. Så den får ni hålla utkik efter när den kommer. Jag kommer såklart informera här när det händer. Men mitt i allt det här så dyker det upp en sån här grej att Peter vill göra en litografi i samband med det här. Så litografi för mig det är så här, ja tror jag vet vad det är. Men igår var vi faktiskt uppe hos Björn Lumpé i Stockholm på Långholmen. Som har gjort litografier åt Persbrandt. Ernst Billgren håller han på med litografi nu. Så jag fick verkligen se hur man gör litografi. Och helt otroligt med en sån här press då från
Heidelberg som alltså är gjord på 1800-1900-talet. Så gammal maskin. Men fantastisk process och hur man då trycker en färg i taget och man lägger på de här olika arkarna. Det var jättekul att se hur man skapar en sån. Så där kommer vi också jobba parallellt med här och ta fram en sån litografi. Så det får ni också hålla utkik efter. Det här projektet genererar ju så mycket mer än vad det var tanken liksom med den här boken. Och det är så himla kul för min del att komma ut och se allt det här. Liksom. Jag kommer från industrin, får man säga, tråkiga gubbar med slips och arbetare som står på ett verkstadsgolv eller på ett pappersbruk. Det här är något helt annat. Det är väldigt mycket artister och väldigt mycket kreativitet. Det som jag kan bli lite frustrerad över att strukturen kanske inte är exakt densamma som industrin. Men skapandeprocessen är ju helt otrolig och det är kul att se. Och jag försöker jobba lite mer med dels att utveckla mig själv där men även att hålla i de här personerna så att vi kommer framåt, känns som min roll i det här. Och sen även då finansieringen. Så för mig är det här en helt ny resa. Men som sagt väldigt utvecklande och jätteroligt att vara med. Och är det så att ni känner att ni behöver hjälp med att skriva en bok kanske. Men även andra saker. Vi har byggt upp mycket med Linus här och även på hemsidebiten, på film. Och jag har väldigt mycket kontakter där nu om det är någon som skulle vilja skapa något. Jag vet inte vad. YouTube-kanal, göra någon film, göra material, reklammaterial, vad som helst. Så finns alla kanaler här genom Linus och mig om ni skulle vilja det. Lite reklam. Ja, nu är det Linus hjälper mig att få till en snygg... Jag har inte haft någon schysst hemsida på 6-7 år alltså. För det blir mycket rännande fram och tillbaka. Så nu om någon är intresserad av att tjacka en tavla så ska man liksom ha bra information, bild, mått, pris och lite så. Det ska vara enkelt ju. Men den buffelkungen där... Ja. Den är 90 x 64. Ja, det är ju den heter Bulan. Nej, Bulan mår bättre heter den. Bulan mår bättre nu heter den. Den har bytt namn. I fint väder står det här. Men mår bättre. Bulan mår bättre. Okay. Det handlar om en kille. Den killen här. Han har varit tillsammans med en tjej som har varit elak mot honom. Och det har varit ett destruktivt förhållande för Bulan är väldigt snäll. Alltså han smeknar med Bulan. Precis som du heter Petter Fnutt va. För han hade en stor panna. Så det blev det. Bulan för helvete. Kom hit nu din jävla idiot. Bulan! Passa bollen! Nej, du kan ju för fan inte spela fotboll. Du vet de var på honom när han var liten. Han var väldigt ödmjuk och snäll den här killen Bulan. Det är det man känner. Och så har han haft det här förhållandet. Och nu öppnas himlen. Han mår bättre. Den här är ju fruktansvärt bra. I och med att du ramade in den så snyggt också. Va? Det är så här det ska se ut. Va? Starka färger då. Och sen också 1929 då va. Det har ingenting med saken att göra va. Alltså vadå 1929? Ja, Petter Fnutt, aktiebolag Petter Fnutt hade varit bättre. Petter Fnutt Enterprises. Kanske kommer sen. Nej, men, det är ingen enskild firma. Nej, men Petter Fnutt är ett mediaföretag. Det är ett allround. Den sysslar inte med värdepappershandel. Nej. Just nu håller vi på med ett bokprojekt. Ja. Exakt, det är ju då Peter Wahlbecks biografi, Petter Fnutt. Det är egentligen det första... Stora projektet. Det första media. Och är det någon som vill skriva en bok så kan de ju kontakta mig. Ja, jag tänkte, jag har ju fler. Jag har ju den här, jag vill ju att min kompis Otto Ekevi, att vi ska göra en bok med Otto Ekevi. Vi tittar ju vi kollade på YouTube förut. Ja. Han berättar lite hur man inte ska göra på YouTube. Ja, precis. Han har gjort bort sig lite. Ja. Musik och sånt. Ja, exakt. Han har ju råkat lite trubbel, lagt ut någon bild och sånt. Och sen har de dragit in hans möjlighet att tjäna pengar på sin YouTube-sajt. Men
min idé med honom är det i och med att han var ju knappt född när Palme blev mördad. Va? Men sen har han ju på olika sätt satt sig in i alla olika spår. Så jag skulle vilja att vi gjorde en bok med honom. Att Peter Fnutt AB då, mediaföretag, kanske kunde i nästa projekt då, för det är det vi gör nu, att vi bygger team. Jag skulle vilja att han gjorde en bok som var ett lexikon över alla Palmespår. Alla böcker som är gjorda. Så att läser man den, då får du ett kartotek av allt. Alla teorier. Alla knäppjökar. Konspirationsteorier. De som är uthängda som mördare. Alla domar. Senaste nu dagarna kom det en ny bok. Då ska man kunna läsa om det spåret. Från A till Ö. Och det är liksom en sån här tjock bok med mycket bilder och grejer. Så att man liksom... Den som ni i din generation. Du vet ju inte heller så mycket om alla... Nej, inte. Ebbe Carlsson. Som jag säger, Ebbe Carlsson-affären till dig. Du vet ju inte du alls. Vad fan är det för någonting? Eller hur? Men lite hur vi jobbar nu då. Du skriver. Det är din berättelse vi vill åt. Ja, det är en biografi. Och sen handlar det också mycket om... Inte bara det, utan handlar också om svenska stand-up comedyns... hur det började. Så som jag ser på det. För det har ju blivit... Det var ju en slags ganska enkel subkultur som höll till i ganska små lokaler. Det var inte så stort. Och nu är det en mångmiljonindustri. Alltså idag 35 år senare, 30 år senare, så är det att man fyller Globen med den här genren. Det är ganska intressant och spekulera lite grann i. Det kommer jag skriva mycket om. Jättebra. Och din roll i det här, Linus? Bokprojektet? Min roll i bokprojektet, det är väl att skapa lite innehåll med Peter inför boksläppet. Och ja, du är egentligen marknadsförings... Ja, men någonting sånt. Även hemsidan och den. Ja, precis. Den nya hemsidan som nu där boken ska kunna förbeställas och sådär. Ja. Håller vi på att pilla lite med. Så det Vi blir tror nog att bra. det här kommer vara igång oktober, eller vad tror vi? Ja, vi tror ju definitivt att i första veckan i november, då måste produkten vara klar och finnas att köpa överallt. Och då bygger vi nu här, jag och Linus, en form av förbeställningsmodul. Att fans och intressenter, köpare, publik ska kunna förbeställa boken. Så att man får den direkt och då ska det vara med lite signatur och lite snyggt och prydligt sådär då. Ja, det är lite vad Peter Fnutt AB kommer jobba med här framöver. Framförallt nu då den här boken och den här litografin. Sen vad som händer här efter jul nästa år, det har jag inte en aning om. Vi får se om det trillar in något projekt. Jag har ju tidigare jobbat lite åt en kompis på fängelse och så. Det kanske dyker upp lite sånt också. Men det känns som det här är väldigt roligt just nu. Och sen som jag sa, kolla gärna på mina filmer, tryck en like, droppa en kommentar. Allt sånt skapar ju för att kanalen ska växa. Och jag kunde nog inte drömma om hur mycket jobb det var att skapa en YouTube-kanal. Det är så här 30 avsnitt. Nu försöker jag faktiskt ligga på 2 avsnitt i veckan. Och kanske just filmningen och det här inte är så mycket tid. Men just skapande processen. Att ja, vad ska det här handla om och hur ska avsnittet se ut och så vidare. Det är häftigt. Det är många gånger som jag har sett superbra idéer. Sen kommer man in i en annan känsla och bara, nej det där var inget bra. Det är mycket som utvecklas i mig under den här tiden och det är roligt. Sen är det några stycken som har hört av sig och vill vara med och sådär. Och jag försöker beta av alla som vill vara med. Nu var ju Tove med förra avsnittet. Det är några till här och
Som sagt, jag försöker och jag kommer återkomma till er. Så får vi se om vi kan få ihop något bra. Det gäller ju att man har en liten tråd i allting och Youtube bygger på det. Som sagt, när man inte är så pass känd som Jocke och Jonna så måste man faktiskt skapa bra material som ni vill titta på. Och ja, jag kommer försöka få till mera gäster och både okända och kända framöver. En annan sak som jag har varit inne på, jag tror det var avsnitt 14. Lite så här med balansen i livet och de här sakerna. Och här är ju verkligen en sån här möjlighet att jag skapar min tid själv. Sitter och kollar hur många tittar och så här. Här är verkligen, här får man träna på sig själv. Vad som är, ja, hur mycket vill jag jobba och när vill jag och när ska jag jobba framförallt. Man vill gärna sitta och kolla, alla kollar där nu och jättebra och så. Men man får ta så här Youtube-fria dagar för att vila lite från det här ibland. Men idag är inte en sån dag. Idag är en göra avsnitt-dag. Men i det där avsnitt 14 när jag pratade om det så lovade jag faktiskt i det avsnitt, jag vet inte om ni som följer mig minns det, men jag lovade faktiskt 1 krona till Suicide Zero där, och när jag tittar nu i morse så är det 2194 stycken som har tittat på det avsnittet. Så det innebär att jag idag tänkte betala in till Suicide Zero 2194 kronor. Sen har jag en annan grej, och det var det här förra avsnittet så lovade jag också att alla som kom före mig i det här parkloppet i lördags ska jag betala 10 kronor för. Så jag kommer på 53:e plats då. Så det blir 520 kronor där till Barncancerfonden som också har utlovat. Så de kommer jag justera idag. Och det här är också lite roligt. Om ni följer mig så kommer det generera i sådana här bra grejer också i slutändan. Vi har också det här avsnittet där jag var ute och sprang. Jag kommer inte ihåg vilket nummer det var, men där lovade jag de 5 första kommentarerna för att följa med till Belgrad i april nästa år. Ni var några stycken som skrev där. Jag uppmanar er att mejla i något avsnitt. Jag gör det igen. Uppmanar att mejla där så för er. Så kommer ni få följa med till Belgrad. Vi får se hur många vi blir totalt där nere. Men jag kommer ordna allting med transporter, boende och hela loppet. Så det, ja, skriv ni som var sugna att hänga på dit. Hoppas ni tyckte det var kul att träffa Peter Wahlbeck igen och även Linus som vi har jobbat massor ihop. Och han har skapat flera avsnitt, filmat en del och kommer som sagt vara med en del framöver även på den här kanalen. Så jag hoppas att ni gillar, fick lite inblick i vad just Petter Fnutt AB är för något. Och som sagt, kontakta mig gärna på mail eller ring om det är frågor och funderingar om ni behöver hjälp med något. Det känns som att vi breddar kompetensen massor här nu när det gäller just det här med förlag, media, ja, allt sånt. Så det är bara att höra av er, det skulle vara någonting. Sen nästa avsnitt så tänkte jag faktiskt, jag tror att det kommer bli helgen och det kommer bli Viktor Granqvist som är snickare. Jag skulle hävda en av Sveriges vassaste snickare och framförallt en av Sveriges mest kända snickare. Han är jättestor på Instagram och har varit med lite i tv och sådär. Jättetrevlig kille. Jag tror att vi kommer träffas i helgen och ska jag försöka göra ett avsnitt med honom. Framförallt då dels hans byggande men också just sociala medier. Hur man kan växa och hur han har växt sig så stor som han har gjort. Och det är ju en jätteintressant fråga som i alla fall jag är väldigt nyfiken på. Sen som jag nämnde, det kommer massa mer grejer. Det kommer komma mycket Brynäs här framöver när serien drar igång. BMW också. Jag lovade ett avsnitt där bilen var färdigutrustad. Nu är den lagad. Och i september kommer de sätta på massa coola karbongrejer på den. Så det blir häftigt. Men ja, kul att du tittar idag. Och som vanligt, droppa gärna en fet kommentar. Vad du vill se mer av, några gäster, vad vill du? Är det dåligt? Du får skriva det också. Och dra gärna like. Så, tummen upp. Superkul! Ha en fortsatt fin vecka. Hej då!